Vi har haft bara positiva erfarenheter av kontakten med bolaget eller med Westelli. Och vi är jättenöjda med produkten. Jag heter Katarina Westermark. Och jag är Henrik Westermark. Och vi är nu i södra Sibbo, strax utanför Helsingfors, öster om Helsingfors, i södra Finland. Vi har bott här sedan 1977, alltså i lite över 40 år. Jag tänkte säga att det här är vid stranden av Finska viken. Och vi har också en liten bäck som rinner här genom dalen, som vi behöver bry oss om. Och det är egentligen därför som i många olika sammanhang har vi funderat över hur vi ska göra för att inte skada miljön här i omgivningen där vi bor. Vad har vi? Vi har 4 bostadshus som behövde få någon form av reningssystem. Så här har vi 3 stycken Westelli gråvattentankar, en stor och 2 mindre. Och sen till den där villan i Helsingfors har vi skaffat en stor tank också, för det bor nästan 10 personer inne i villan som nu är uthyrd. Ja. Vi hade ett gammalt system som inte fungerade så bra och som egentligen inte mera uppfyllde de nya kraven på rening. Angående kvaliteten på hela tanken och hela anläggningen, jag tycker att den verkar vara välbyggd. Någon konkret nytta av det hela, det kan vi väl egentligen inte direkt säga att vi har haft, annat än att vi vet att vi har miljön, att vi inte smutsar ner miljön här i trakten speciellt mycket längre. Alltså det tycker jag är tillfredsställande, bara att man vet att den fungerar och att man liksom behöver inte gå omkring med dåligt samvete eller så.